Ja, så kommer vi til venjæren til kvinnen. Og velde tilfattel av Paul G. Olsen, hvor er på streme. Og han har gjort et mekkende arbeid her i Sundalandet. Har haft rymlig og hjelp fra skalene som er også nødvendig her. Og stemmen her har fått rymlig nekva stemmer også. Og han kanskje ikke med å gjøre nekva noen, men han har klart at mekkende at Kive Kaui en skarpan gang, så det vi øyla godt. Vi ber på alle folk. Så ser jag några år. Ja, kan du gå och se vad några år. Ja, jag är ju fyra ganska annan så att allt bäst är för att vi skulle se det stora och pröva för att vara från öron, men jag vill tacka dig för att tacka Venjar för den för höjre och vånande är det bara början. Det blir stolt av vi gör. Luta fyra steg upp till Kaj, men det är väldigt öliga tatt och vi tappade den här agendisten 8-0 i Klagsvik. Så det är stolt lite av i år och nu har vi Venjar bara 3 år så jag har visst större referenserna, men med damen det vill jag väl. Og jeg tror jeg visst det er lagelig noen. Og ja, jeg vil bare takke for høyren. Og, ja, jeg selv. Tusen takk for.